vart fika ikväll. Vi åker ner till fucking Småland och knullar bönderna i röv. Morgon säger jag till alla er som kollar på supportkanalen denna fantastiska dag. Idag så är det inte vilken dag som helst, utan ni ska få hänga med mig ner till Kalmar när jag och grabbarna ska kolla på Bajen borta. Och dagen kommer börja nu med en härlig liten bussresa på sig sådär 30 minuter för att sen hoppa in i polarns bil och röra oss ner mot Kalmar. Det ska ta ungefär 5 timmar med lite stopptid och sådär. Och förhoppningsvis blir roadtrippen ner ganska så rolig, och vi hoppas väl på att tillbakavägen också kommer bli kul. Men det vet man ju inte förrän det är slut, men jag tror ju att på vinst, så häng kvar så ska ni få se hur den här dagen blir. Tyvärr får den första bussen på väg ner till Kalmar och vi har inte ens kommit en 10 minuter hemifrån. Nej. Men hur känns det? Det känns jävligt bra. Kul. Första ordentliga bortamatchen. Ja, det är det faktiskt. Vi kör Kalmar direkt, men det ska vara ordentligt eller inget av. Ja, vi sa det. Det måste ju vara ett roadtrip, det ska hända något på riktigt. Ja, lite känsla. Det är typ vår första riktiga bortamatch som du säger. Ja, exakt. Nej, men så ser fram emot det. Vinst. 3 poäng hem till Stockholm, bara en härlig resa. Det vore fint. Vi hörs vidare. Vi har hoppat in i det som ska vara vårt hem här för några timmar. Och vi har med oss Max här, vår chaufför. Yes. Hur känner du, Kalmar borta? Det känns jävligt bra, det känns starkt. Vi kommer komma för att det här kommer 3 poäng tror jag. Det är bra. Kommer vi komma ner levande? Det kommer vi garanterat göra. Ja, skönt. Ja, skönt. Elias sitter här också. Han kör bra sådant. Jag är trygg man. Vi råkar en halvtimme kvar. Men det går snabbt. Lite skön musik. Sköna grabbar i en bil. Det kan inte bli bättre. Bajen borta, nu kör vi. Nu kör vi. Du tog framsätet på ett jävla sätt alltså. Ja. Men jag kan ju välja här på lite olika platser. Jag kan hoppa fram och tillbaka här, det är lugnt. Men 4 timmar, det är snabbare än vi trodde från början i alla fall. Jag ska följa dig genom eld och vatten. Jag ska älska dig tills hjärtat slutar slå. Och vi hatar AIK. Snart Norrköping och lunchpaus. Ja, då sitter vi på Donken här i Ingelsta köpcentrum. Ett jävla dåligt köpcentrum, eller hur Max? Riktigt jävla dåligt. Knappt hitta hit. Det gick fan inte hit. Och Elias, du är hungrig då? Ja, så fan. Jag vill ladda upp med lite god Donken här. Så bara maxade dealsen och bara körde. Ett antal burgare, det är bra. Det är så det ska vara innan Bajen. Själv kör vi en double cheese. Sen rullar vi vidare mot Kalmar ut från det här jävla Ingelsta köpcentrum. Det är ett betyg 1-10 på det här köpcentrumet. 1. Ja, det är bra. Då har det varit ett litet godisstopp på godishuset. Vem har bäst godissmak? Jag. Du? Jag. Okej. Okay. Ni får avgöra. Okej, okay, är det Elias? Nej, det är Max. Det är Max? Okej, okay, bra. Och sen så ställer vi in på sen. Här har vi. Så, snyggt. Ni får avgöra det här med. Och vi har väl bara en timme kvar ungefär. 1:20 kvar. Sen så slaktar vi Kalmar. Det är 5 minuter kvar till Kalmar och Truls Möllegård i OS-finalen. Han har lite tufft för tillfället, men vi hoppas att vi får vinst. Eller hur, grabbar? Ja, vi har åkt bil länge, men nu står vi här utanför The Gold Chicken Arena. Hur är känslan, grabbar? Den är bra. Jävligt bra. Taggad. Nu kör vi. Nu kör vi. 3 poäng som gäller. Jag har lite ont i rumpan, lite ont i benen. Hur är det för er? Ja, ryggen och röven är borta alltså. Mest ont i hjärtat nu. Truls förlorar, men bra jobbat ändå under turneringen. Silver, det är bra. Det är bra. Och sen så är det är totalt 10 timmar bil idag. 5 timmar hem igen också. Yes. Men då hoppas vi att det blir en skön resa, va? Ja, vi tar lite mer snack om en stund vad vi tror i matchen. Men nej, vi värmer upp benen lite nu så kör vi Guld Chicken Arena. Vi är ju nere i Kalmar och sätter på en liten Kalmarbo. Vad tror du om den här matchen? Finns det Kalmar med 2-1. Är du säker på det? Bajen är inte ett litet jobbigt motstånd. Känns det inte läskigt? Ja, det vet jag inte. Kalmar är ganska bra om man säger så. Ja. Men Sara kanske gör något mål där, men sen kommer Ring och skarva in 2 bollar. Det tror jag. Vi får se då. Vi ska strax gå in på arenan. Jag vill bara undra, jag vill ha en slutgiltig tippning. Vad tror ni? 2-0 Bajen. 2-0 Bajen också. Jag tror på 3-0, som mot Mjällby. Målskyttar, Besara. Ja, samma. Kanske att det där vi gör en kasse. Vi får se. Ja. Hoppas på det. Vi hoppas på det. Vi hörs efter matchen igen. Ha det. Later. Sista bröder kommer från söder. Ställ upp och sången för Bajen. Ska vi hoppa? Hoppa för Bajen. Hammarby. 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 Grön och vita, hjältar som glöder.
Den här vloggen blir otroligt kul som det blir 4-1 vinst. Så jävla enkelt. Så jävla enkelt. Så jävla enkelt. Vad du säger till Jalle, vad du säger till Johan, alla de här jävla, jävla bönder. Det är så jävla enkelt. Eller hur? Nej, jävla Västerås, de kör upp dem i röven, jävla mamma. De åker mot Västerås, ja, vad är det? Ja, de kan dra åt helvete. Vad är det? Vi åker rätt i fucking Småland och knut bönderna i röven. Visst, och herregud, alltså, och så säger de inför att ja, men ni kommer åka på stortorsk, ja. Ni kan aldrig vinna mot Kalmar. Ja, men de är så jävla skitna, ni vet, på flöjerna, de jävla gnagare. Och Johan, han säger att de kommer slakta Göteborg med 3-1 minst. Ja, men jävla det gnagare, det blev ju 1-1, hörru. Så skit ner den jävla pajas. Ja, tack som fan för den här matchen, hörru. Detsamma, det här. Ja, jag sa 3-0. Uppenbarligen så var 3-0 kanske lite för klent sagt. Vi gjorde 4 mål, eller? Ja, det gjorde vi. Du sa 2-0. Ja, det var lite dåligt tippat, men jag tänkte med historiken här. Kalmar borta, det... Ja, det ska våga att sticka ut hakan. Du gjorde inte det, men... Eller jo, fan, 2-0. Vem trodde det på förhand? Absolut. Nej, men fan, god vinst. Bra spel. Många mål. Fin dag. Ja, det är lite dåligt väder, men det är härligt ändå. Skitsamma, och du reser hem, blir inte alls lika jobbig nu i alla fall. Nej då, nu är man glad. Bra feeling i kroppen, så nu hem till Stockholm med 3 poäng. Hem till Stockholm med 3 poäng. Forza Bayern! Har du något att säga på supportkanalen, min vän? En underbart fika ikväll. En underbart fika ikväll. Kalmar är söta! Ja, Kalmar är söta! Kalmar är söta! Ja, Kalmar är söta! Forza Bayern! Forza Bayern! Forza Bayern! Mot Europa! Guldet är hemma! Det blev att fira den här vinsten på en kebabrestaurang här i Kalmar. Och hur smakar kebaben, grabbar? Den var god. Den var bra. Den var god. Du har inte smakat den. Det är förmodligen 10 av 10. Vi sitter redan här och planerar nästa bortaresa. Det var en bra bortamatch, för så var första bortamatchen. Den var riktigt bra. Kan bara bli bättre. Ja, mina vänner, nu sitter jag här i baksätet igen och har det jävligt skönt. Här va, jag kan ju beda ut mig hur mycket jag vill här på den här hemresan, va. Det är rätt trevligt att åka från Kalmar, va. 5 timmar i bil, det är inte så farligt. Herregud, 4-1 vinst, då var man där rätt bra. Jag litar på vår kapten här framme, Kvicken. Men, vad gör du då? Vi hörs när det händer något kul. Jag går och fiskar och en chans att andas in, andas ut. Så när morsan nu får se mig får hon spader. Men från söder i glada led Hammarby. Hammarby. Roadtrip har börjat röra sig mot sitt slut, i alla fall för mig, för jag ska hoppa av här nu. Max, vad säger du om den här roadtrippen och den här matchen? Det har varit en mycket härlig dag, trevligt umgänge, det har varit en fin upplevelse på arenan, fin stämning, otroligt fint resultat på tavlan också. Vackra 3 poäng med sig hem. Finns inget att klaga på, Elias, vad säger du? Nej, men håller med Max där, fina ord sagt av han, tycker det är en härlig dag. Lite god mat, goa grabbar. Visst. Goa grabbar på plan, skönt resultat. Och en skön jävla roadtrip. En riktig jävla roadtrip måste man säga. Alltså. Vad säger ni för betyg 1-10? Nej, men jag tycker det är en 9 av 10 ändå. Ja, det är snyggt. Ska du säga? Jag måste hålla med på den. Den var bra. Fin roadtrip. 4-1. Bayern vinner. Det hade varit en 10 av 10 om Norrköpings jävla köpkvarter. Ja, jag tänkte precis säga det. Då hade det varit en 10 av 10. Hade Norrköpings köpcentrum varit bättre, då hade det varit 10 av 10. Men det förstörde dagen för Max. Öppna en shop där, då kan vi. Men shoutout Döner Kebab i Kalmar. Om ni vill ha Dunder Kebab, åk dit för fan. Det var så jävla gött. Vi tryckte en kebabrulle var och det var 10 av 10. Måste bara säga. Så, ja, det är dit ni ska. Ja, det är bra. Nu får du så bra, grabbar. Ja, så jag har lämnat grabbarna och det är bara jag kvar. Klockan är ungefär 20:01 och jag sitter på en parkbänk. Tror ni? Det gör jag inte. Jag sitter utanför min lägenhet, men familjen sover där inne så jag ska inte gå in och störa dem. Men jag tänker att jag bara ska avsluta den här vloggen lite och fan, det har varit kul att dra på den här roadtrippen. Det har varit kul att ha med er på den här resan. Jag hoppas att ni har uppskattat den här videon, det här konceptet att vi vloggar lite från bortamatcher. Om ni vill se det igen så får ni kommentera det, ni får likea, ni får prenumerera, allt det där. Sen så ska jag bara säga det att fan vad skönt att vi får in, det är ju 4-1 mot Kalmar borta och ja, då, grabbarna på Sportkanalen har ju sagt åt mig att vi ska åka på stortorsk för att man förlorar på Kalmar borta, säger de hela tiden.
kanske bara för att de förlorar så betyder inte att vi gör det, ska väl sägas. Jalle var ju skitglad här för att de vann med 2-1 mot Västerås. Kul för dem. Johan bröstade upp sig och sa att de skulle slakta Djurgården. Nej, att Djurgården skulle slakta Göteborg, va? Så blev det inte. Det blev 1-1 och spörregn. Vi åkte ner till Kalmar, piskade till dem där med 4-1. Och jag ska ändå säga det att nu är det faktiskt 4 poäng upp till Djurgården på en andra plats. Och man har sagt att det är bara 1 och 2 är spikad liksom. Det är 4 pinnar upp nu efter idag. Tabellen haltar inte längre. Och man vet ju att när man möter Djurgården i ett derby så är det ju 3 enkla poäng. Så egentligen är det bara 1 poäng kvar om man ska vara sån. Men ja, hur som helst. Sen är det 7 poäng upp till Malmö. Inte heller skitlångt plötsligt. Vi ligger på tredje plats. Europakvalet är inte långt borta. Och nej. Så jävla skönt att se Bayern prestera. Se Bayern göra mål igen. Det är så jävla härligt. Stor eloge till alla er andra som åkte ner idag. Det var en fantastisk match, en fantastisk roadtrip. Och ja, höjdpunkten från den här resan, vad var det då? Det var såklart att vi vann med 4-1. Men sen så drog ju också min knapp, va, till byxorna. I pissåren där, även om jag har käkat för mycket eller om det bara var i slitna brallor. Men jag har ju, andra halvlek blev ju utan knapp, va, på brallorna. Så det gällde ju att inte hoppa för mycket, för då hade man väl tappat om. Men nej, det var kul resa och jag hoppas att ni alla har det bra. Och jag säger väl som jag började videon, fast istället säga godnatt till alla er som tittar på supportkanalen denna härliga dag. Och jag lämnar det nog där. Tack så mycket för att ni har kollat. Prenumerera på kanalen, likea klippet, dela videon till en kompis om du tycker att han ska kolla på den. Och annars är det bara kvar för mig att säga Forza Bayern. Ha det.